förmedlingen tog upp så mycket tid som man egentligen skulle kunna spendera för att göra någonting viktigt. Det var kul att vår organisation deltog i den här ferien. Ja, verkligen. Kurm är ju främst en organisation som arbetar med att förstärka kvinnan eller arbeta för deras rättigheter, men de arbetar inom många andra områden också. Frågan är bara hur vi ska visa det på ett bra sätt i filmen. Ska vi börja med kontoret? Ja, det ska vi kunna göra. Här har vi ju bilder. Ja, från planeringsmötet. Mycket planering alltså. Armando, kolla, där är ju Clementine när du plockar, inte? Jag vet. De tvingar man ju att plocka hur mycket som helst. Konstig uppfinning, va? Ja, fast ganska smart, eller hur? Vad är det här för någonting? Projektredovisning. Ja, det var ju mycket rapportskrivande och rapportering. Tog upp mycket tid. Mm. Inte alltid så underhållande. Sover Enrique, eller? Volontärerna jobbar hårt också. Ja, här kommer Freddy. Ska vi låta någon säga någonting om kommunikationsbiten? Como responsable de comunicación, me encargo de la elaboración de microprogramas, cuñas radiofónicas, artículos para la página web. Difundimos microprogramas en el idioma quechua a través de las radioemisoras que llegan a las comunidades donde trabajamos como institución. Vad är för någonting att spela in här? En radionovell. Det är väl quechua, va? Fint språk. Synd bara att vi inte förstår det, men det är ändå det största inhemska språket i Bolivia. Kurmi arbetar ju främst med kvinnor på landsbygden. Ska vi låta någon berätta om hur deras situation ser ut? Es algo que no puedo comprender yo misma que soy de allí. Que mis padres son del área rural, pero no puedo comprender el hecho de vivir en un cuarto, 6-7 personas, dedicarse a una sola actividad, no tener terreno, no tener cultivos grandes para poder mantener a los hijos, no tener dinero para poder apoyar a los hijos en su estudio, no tener mayor cantidad de animales para poder vender y ganar economía. Es muy triste, ¿no? Pero bueno, son felices. Cachan 15 categorías. Artesanía tradicional, transformación de productos locales. Här är ferien med lokalt tillverkade produkter. Är inte Freddys röst vi har? Jo, det är från en av deras radiosändningar. Ska vi fortsätta med att Sara berätta lite grann om hur kvinnornas rättigheter ser ut i Bolivia? Varför inte? Las mujeres no tienen miedo hablar, tienen miedo expresarse. No conocen, no tienen información acerca de su cuerpo. Viven en un completo desconocimiento de sus derechos fundamentales y nosotros queremos promover y enseñar que existen los derechos y que se deben respetar y que cada uno debe hacer ejercicio de los mismos. Här har vi bilder från workshopen i naturmedicin. Här fick de lära sig att ta tillvara på växter i deras närmiljö och göra naturliga mediciner utav dem, som krämer och hälsodrycker. Det är bra att de kan bevara gamla kunskaper och samtidigt tjäna pengar på det. Det finns många läkeväxter som man kan använda i Bolivia. Bland annat kocka. Ja, fast användandet av kocka är kontroversiellt just på grund av att man kan tillverka kokain av det. Men det har gamla anor. Redan inkafolket kände till kockans goda hälsoeffekter. Som till exempel att den dämpar smärta och hunger. Dessutom ökar syreupptagningsförmågan. Bra mot höjdsjuka. Sen har det ett stort kulturellt värde för folket i Bolivia också. Vi kanske ska nämna att Kurmi även jobbar med ungdomar.
Det var inte bara arbete, vi fick ju chans att roas också. Som när vi åkte till Calientes och spelade fotbollscup. På över 4500 meter höjd. Ja. Fotbollen är väldigt populärt i Bolivia. Både unga och gamla, smågrabbar och tanter, alla spelar. Det var kul att de var tvungna att göra spelplanen innan vi kunde börja spela. De där linjerna var ju allt annat än raka. Och dessutom sluttade hela spelplanen ner mot ett stup. Hade bollen försvunnit när där, då hade matchen definitivt varit över. Sen stod det en häst mitt på spelplanen. Ja, fast den var ju tvungna att mota bort. Kommer ni ihåg den där kvinnan i vita hucklet? Hon som manglade alla som kom i hennes väg. Livsfarlig. Farlig. Jag var livrädd för henne. Det är du, Marie, är du? Ja. Fick jag äran att spela för hemmalaget. Jag förstår inte hur du orkar på den höga höjden. Inte jag heller. Men roligt var det. Tiden har varit helt otrolig. Det var spännande som alla utflykter vi har fått vara med om. Ja, men verkligen upplevelser som vi kommer bära med oss hela livet.